Tjena Jim, tjena. Du, jag var sugen på att köra skateboard igen. Kan vi inte ses vid Aurora ikväll efter avslutningen? Skitbra, skitbra. Om vi ses där, efter typ 7 kanske. Yes. Ha det bra. Hej. Pappa, vad är det här för jacka? Den där jackan, den hittade jag på vinden häromdagen. Riktig nostalgi faktiskt. Ja, det var ett av mina första jobb. När jag var i din ålder ungefär. Lite cool ändå. Får gärna låna den. Fast lite för crazy för julavslutningen. Tack ändå. Där har vi dig. Nej. Kom hit, kom hit. Killen med stil i profil, det är jag. Alltså det är ju så coolt här. Det är det. Ja men du, hur känns det med... Hur känns det med jullov nu då? Ja, hur känns det inte med jullov? Nu har jag tid för allt. Se färg torka, skriva en dikt om hur höstlöven följer och hur våren skjuter sina skott. Det låter som en bra. Ja, men jag tror ändå att det funkar va? Jo, kolla. Vadå? En lyckopeng? Ja. Tänk dig, 6 sådana där lyckopengar till och du kommer ha lycka nog att göra en lyckokarriär så lycklig att till och med jag blir lycklig. Lycka? Det är lycka det. Du på tal om det? På tal om vad? Jag fick en galen i morse. Nej, jag fick en galen i morse. Nej, försök. Okay. Ja, men jag åt bananmacka till frukost. Ja, men okej. Okay. Ja, och så kom jag på att tänka på det här norrmansskämtet, vad banan heter på norska. Julebröder. Ja. Jättekul liksom. Ja. Men så... Jag vet inte hur jag ska säga det, eller vilket så ja, men... perspektiv jag ska ta det ifrån direkt. Har man sagt A får man säga B. Det är social policy. Ja, ja, men jag vill ju säga det, jag vet bara inte hur jag ska säga det. Singla sant. Smak, det är därför man är 2 stycken. Vänskap är som ömsesidigt parasitskap, har jag hört. Hiss! Ja! Okej, då börjar jag på andra änden storyn. Gör det. Så i morse när jag skulle cykla till avslutningen så stötte jag på en kille som hade kraschat med cykeln. Hallå, hur gick det? Osje, jag vet inte. Nej, jag cyklade och så... halkade på isfläcken där borta. Jaha, var han lite... Nej, så farligt var det inte, men det viktiga är hans namn. Hans namn. Hörru, jag måste bara tacka så jättemycket för hjälpen. Nej, men ingen fara. Men alltså, jag klarar nog mig själv. Förresten, ja, vad heter du? Jag heter Pontus. Mm. Vad heter du? Ja, Iddo. Killen heter Iddo. Iddo? Det har jag aldrig hört. Nej, alltså, det är... Morsan gav mig det vid födseln, du vet, som man brukar göra. Nej, hon säger att det är bibliskt. Jag vet inte om jag tror på det eller vad man ska säga. Får väl läsa och kolla om det är sant. Tjena, som man gör, du vet. Som man gör. I vardag. Ja, visst är det coolt. Så är det bibliskt enligt hans mamma. Ja, det är galet. Men du, snacka lite klarspråk. Vad har det här med bananmackan att göra? Jag heter Pontus. Killen heter Iddo. Hans namn ger en reaktion. Du ser, när jag berättar för folk att jag heter Pontus så ingen bryr sig. Det är det vanligaste de har hört en dag. Lite som Jim. Jim åker reagerar folk på, men inte Jim. Inte föran. Du fattar vad jag menar. Mm. Men Iddo! Men du, jag tänker på det här med Guleböj-idén. Var fick du den idén ifrån? Ja, just det. Så hela grejen jag kom på i morse var då att, att vi ska göra musik tillsammans. Musik? Att, typ som en Frank Sinatra? Nej, alltså... Ja, den mer exakta idén var att jag spelar en karaktär, en triggad norsk som sjunger så här: det är Kalle Sicke Gullberg. Gullberg-skämtet. Jag fattar grejen. Och under artistnamnet Strametopp. Strametopp? Ja. Intressant. För jag tänker, du kan ju liksom prodda och skriva nice bars. Så... Jo, det kan jag visserligen. Så vi kan liksom hjälpas åt och göra...
Kan tänkas. Men det här strömavtappnamnet, ja, hur kom det till? Det är lite konstigt. Det bara kom till mig när jag började tänka på det kallas vilket Juleböj. Men du, kan vi inte typ ses hos dig imorgon och börja prodda? Det låter bra. Nu kör vi skateboard. Du kör skateboard, jag springer bredvid. Yes! Det kallas vilket Juleböj. Oh. Med topp. Du har klippt dig. Ja, det har jag. Kolla. Inte bara när jag har klippt mig. Ej, den där är ju fruktansvärt ful. Ja. Okej, men du Jim, vad är grejen med kameran? Det ska jag visa dig. Detta är Strametopp. Dokumentären som vi ska göra. Okej. Hallå, mitt namn är Strametopp och jag sitter här med min producent för att producera min första musik. Så, dritkul, kämpeflatt, nu kör vi! Jim! Bring i kameran! Vad gör du? Det ser du! Men varför? Stötta mig då istället! Filmare, är du säker? Ja! Okay. 3, 2, 1... Ah! Aj! Är den igenom? Är den igenom? Den är igenom. Så har du koll på allting du ska säga nu då? Ja, men jag tror jag hör det. Ja, jag tror jag hör det. Bra, då är det väl inte mycket mer att säga bara. Det är bara att köra. Ja, vi testar. Vi testar. Hej, jag är Strametopp och jag har lagat ett musikalbum för er. Jag vore visst glad om ni kunde kika närmare på det. Så swipe up för och lite. Tjena, för er som inte vet så är jag Jim som proddar det mesta av musiken och skriver barsen till Strametopp. Och tack vare er har vi fått så här många visningar, lite 100 där, lite 100 där. Och det är vi enormt tacksamma för. Så nu ska jag plocka fram lite fler av musikidéerna här och göra lite av grovgörat så att säga. Så vi ses hörni någon annan gång. Just det hörni. Eftersom Strametopp har tagit hål i öronen så har jag fixat ett litet örhänge som jag gjorde i slöjden i fyran. Det ska han få. Du Jim, hur går det med den där nya låten vi tänkte på? Elinor? Ja just det, ja, den är nästan klar. Jag har med demot då. Sen är det ju mer jobb efter det, men ja. Demot är snart klart alltså. Vänta. Det är Ido! Jag tänkte att jag kände igen den där jackan. Låt mig presentera Ido för Jim, Jimfrid. Du som är Ido alltså? Kändis verkar det som, okej? Okay? Ja, Strametopp. Jag såg din swipe-up. Ja, men det är jag faktiskt. Strametopp. Alltså jag kollade in lite grann. Alltså jag måste säga att du har några riktiga bangers på G-Vagristen. Ja, tack så mycket. Du, det är faktiskt till stor del någon annans förtjänst att det blev till. Ja. Det är du faktiskt. Nej, det är till. Hur ens? Ja, vad förkänns. Det ska jag berätta. Så när vi träffades när du hade skadat dig så ja, allt började egentligen med ditt namn. Kan han inte bara svälja sin pride och inse att jag har gjort 80% av jobbet? Jag vet inte ens varför jag säger det här till dig, för du är en kamera och det här ska vara material till Strametopp-dokumentären. Så jag tänker bara lägga på nu, hej då, ha det gött, hej. Ja men kul att höra ändå alltså. Har ni spelat live någon gång då? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Men inte än så länge. Nej alltså, min pappa har en lokal. Och i och med att restriktionerna har lättat så hade vi tänkt att
blasta en liten fest. Är det sant? Alltså, feel free att komma, för vi behöver ju musiker liksom. Ni behöver musiker? Menar du allvar? Helt seriöst. Det är ju typ... Vilken grej! Ja. En sån plan ska vi inte missa alltså. Det missar vi inte. Så nästa helg alltså. Redan. Tror du vi har tillräckligt många låtar? Jo, men jag tror vi löser det faktiskt. Jag tror jag kan få igenom något. Så det är det tror jag faktiskt. Men du, jag hade tänkt ge dig en grej faktiskt. Va? Så stäng ögonen och sträck ut handen. Okej. Okay. Vad är det här? Det är ett örhänge som jag har gjort i fyran. Tjena, vad? Tänkte nu när du har hål i öronen. Ja, det är så galet. Det är ganska många. Ja, det är inte så många som du får. Men du, jag tror inte det är så smart. Nej, jag får lite örhänge som är galet. Det dinglar ganska mycket. Jag tror det är ganska smär in nu. Det kan gå ganska bra där ute. Men nu det känns så stort på scenen. Alltså, vilken... Ja, någon har mycket energi för jag. Skoja inte. Jo, här har du örhänget. Örhänget förresten. Vänd dig om örhänget det där. Tack så mycket, Jim. Tack så mycket, Jim. Men vad säger du? Ska vi gå hem nu snart? Vi kan ta en promenad. Ja, det låter bra. Jag ska vara på toa först, tänker jag. Så jag lägger ner kameran och spar lite. Nej, vänta. Där var vi ju... Alltså, så galet bra kört. Ja, tack, ni lyfte verkligen hela festen. Nej, det var skitkul faktiskt. Du måste hälsa din pappa och tacka för den här möjligheten. Ja, det ska jag göra. Och du är kameraman, ser jag. Japp, sannoliken. Jag tänker gå på toa nu, för annars kommer det att ske en liten olycka, tror jag. Ja, så jag går nu. Hej. Det är lite konstig fråga kanske. Jag såg dig där inne, men vad tycker du om musiken? Det är inte någonting jag har hört innan, kan man ju säga. Ja, hörni. Här sitter jag och sitter. Men jag tyckte om låten är skit till mig. Det måste jag säga. Alltså, det är jag. Ja, jag heter Elinor. Är det sant? Okej, det måste du nästan bevisa för mig. Har du lägg, eller? Så jag har ju det i bilen. Okej, vet du. Då går vi och kollar på det här. Okej, jag ska bara ta min jacka. Okej, nu ska vi se. Mm-hmm. Vad är det? Du vet inte Elinor. Du är inte norsk. Nej, men jag spelar en karaktär. Det där är ju bara lugn. Ja, fast ja. Ja. Vad gör vi nu? Ja, vad finns det att göra ens? Alltså, vi sitter i en bil. Vi kan ta en nattripp till Donken. Hej, det låter som en fett bra idé. Och sen vet du stället vi kan åka till efter det också. Wow, ja. Gud, det låter jättebra. Vad härligt att vara lite spontan. Du var mer spontan. Det är så härligt att komma iväg. Visst är det härligt att vara spontan ibland. Vänta lite nu, nej. Vad? Jag glömde Jim. Jaha, är ni bra vänner? Ja, bästa vänner. Sen dagis. Vi skulle gått hem efter konserten ju. Nej. Vänta lite, jag borde ringa honom direkt. Nu, Pontus Strametopp, vad du än heter. Jag är trött på dig.
Vi kör en konsert som jag jobbat mest på. Och du bara drar därifrån med en tjej och tar all cred. Alltså jag blir lite trött. Alltså. Känns som att du bara gör vad du kan för ett skratt. Mer eller mindre. Men kolla här. När man talar om trollen. Du har kommit till 0. Nej, jag svarade inte. Jag har gjort bort mig. Jag har gjort bort mig rejält. Jag tror jag har tagit honom lite för givet på senaste. Men du, tänk inte mer på det idag. Jag tänker att vi kan tänk på det positiva. Vad skönt att komma ut lite. Bara lite spontant. Hallå allihopa, och vi ska idag reagera på ett meddelande som skickas till oss av Strametopp. Där står det: Jim, jag är jätteledsen att jag glömde bort dig där igår. Det var därför jag ringde dig. Men du hade kanske redan gått och lagt dig. Faktum är att hon tjejen jag snackar med som heter Ella, vi klickade riktigt bra. Och vi satt länge efter konserten och snackade. Det händer tydligen en del shit i hennes familj just nu. Det känns liksom nice att vara med henne. Hon behövde mig igår. Nu vet du hur det ligger till. Kan vi köra skateboard sen? Så han har gått och blivit kär nu alltså. Nej, vi fortsätter ignorera honom imorgon också då. Så får vi se om läget är annorlunda då. Sista gången. Han ger sig inte den här grabben. Ja, vi kan väl prata lite då, men då kommer det bli skällande från min sida och skitande från hans sida. Det är allt jag säger. Hallå? Kan vi prata? Du, Jim, förlåt. Du, nu är det jag som ska prata här. Tänker jag. Jag har två saker jag vill komma med. Men jag vet inte riktigt var jag ska börja. Kan jag bli smärtsamt? Vänskap är som parasitskap. Men de senaste dagarna har det inte varit mycket av vänskap i det här parasitskapet. Skulle jag säga faktiskt. Det är det första jag vill säga. Och det andra jag vill snacka om, det är någonting som inte rör mig. Men jag tror det är bra om vi pratar om det ändå. Mm. Och det är den tjejen Ella jag har träffat. Känner du någonting för henne? Ja, just det. Ja, men den... Efter konserten då så stack vi iväg och vi klickade riktigt bra faktiskt. Alltså, det var... Jag hade riktigt kul. Ja, men förutom när jag tänkte på att jag glömde bort dig så... Jag kände mig liksom behövd. Att hon mådde ju inte så bra som jag skrev. Och, ja, det var... Ja, men nu i efterhand jag så... Saknar henne, jag kan inte säga annat. Du har lite dåliga nyheter till dig tyvärr. Det är så här att när du hade åkt iväg med bilen med Ella så mötte jag Ido. Och han frågade efter dig. Mm. Och efter Ella. Och det är så här att hon stack med dig. Det verkar mest ha varit en impulsgrej. Så jag såg dem åka förbi där borta alldeles nyss i vad jag antar är hennes bil. Det var ju väldigt konstigt. Ja. Alltså hon har varit arg på mig och så den senaste tiden, men det där är verkligen inte likt henne. Nej. Hon vill väl förmodligen bara göra mig avundsjuk eller någonting, men sånt där kan man väl prata om ändå, eller? Ja, jo, det kan man tycka.
Alltså sånt här skulle inte hända om vad jag kunde ge henne den uppmärksamhet hon behöver och förtjänar. Det är inte för sent tror jag. Jag tror på det. Ja, får hoppas att det löser sig imorgon. Tror på det. Och när jag var på väg hit också så fick jag en snap från Ido som jag tyvärr inte vågade svara, men Ella var med på bilden så man, och så som det såg ut så verkade de vara väldigt mycket en grej kan vi säga. Jaha. Det är lite konstigt hur mycket en kväll av att känna sig behövd kan göra med mig. Jo. Du, nu pallar inte jag med det här nu, men jag ska vi skriva eller? Ja, det tycker jag.